så har vi också flytt till livet vi började ifrån. Vi går till grottorna, stänger in oss ett tag, gömmer oss och ser var vi var. Vi har livet omkring oss här och i grottan, där lever jag och känner mig värd. Jag har livet att vända åter till en dag när livet i denna tid också har tjänat ut all mening med det ljus som en del människor missbrukar och bara ger till dem som ger till dem som ger till dem som tjänar allt själva. På den tid vi levde här, Claes, i den grottan du sitter i, är ju inte en sådan grotta ens i deras liv. Men du finner dig själv i grottan här, och på den tiden då levde vi inte alltid i grottor, men vi sökte ofta beskydd i dem. Och var de lämpliga boplatser för fler, ja då bodde vi där och vaktade dem åt er som också är sådana män och kvinnor idag som känner att meningen med livet på detta 2000-tal inte bara gagnar oss själva. Tillbaks. Nu har vi också en värdefull vårdande värld inom den vi är, som också vårdar oss, inte bara om det yttre så att vi ser finare ut än vi är värd, utan vi vårdar oss inom oss och känner att vi duger som vi är, utan att slåss, utan att hata. Och då, Claes, kan du andas ut här, känna att ditt ljus räcker och duger som du är. Denna grottans kraft med dig, den har vi att leva inom dig. Det är inom oss idag vi får kontakt med dem vi i dåtiden var. Det är då vi förstår varför du är som du är. Varför du söker hit i denna trygga underjordiska värld. Som också är en värld av trevnad och frid. Ett tak över huvudet. Ett meningsfullt liv. Vi har livet att ge dig här idag, och de vänner som också är det här du får vara, shamanernas vänner och allt vad ni var, ni har också tråden att tala genom andar utan att känna att det giver er hat. Ja, vi har medeltidens vänner även här ibland. Det talar och det låter också sant som 1800-talets knäktar får vara. Det hade också ett sådant liv, ganska privat. Där ingen fick styra och ställa hur de vill. Och om det fromma var så fromma som de sa, då vet vi att gamla knäktar kan lära dig att vara glad. Det var dina vänner hela dagen i detta liv. Hur andas du, unge man? Du har lärt dig att livet, det känns sant för dig här. När du inte har någon mening med någonting annat kvar, när människor jagar dig och kräver dig på ett tag som inte handlar om det liv vi ens har i dig, då går du aldrig att gömma dig längre än så här. Du sitter och andas ut i en vänskapligare atmosfär där du känner inom dig hur vi stiger upp igenom dig, för så var vi då. Vi var inte dömande. Vi var inte så svåra som man tror idag att vi var. Vi levde av naturen som var det vi själva var. Vi åt omkring oss själva som det vi förstod att vi också varit själva. Vi var ju livet som också var lika stort som det vi plockade och gav varandra att ge till någon att äta. En blomma. En frukt. Ett djur. Att ge till sin familj. Att leva länge på. Så alla får vila ut. Känna hur det förstår. Och att utveckla oss. I en tro på oss själv. Där vi hyllar världen. Vi är en del av själv. När vi målar våra vänner. På väggarna här, i de grottor som är oss själva,
Ja, då vet du det. Grottmålningarnas vänner var inga svar på tal. Många av målningarna är så fina även idag att du också förstår att de har övat i många år att klara av att göra någonting svårt redan för 15 000 år sedan eller mer. Människan var ingen primitivare varelse på jägarstenåldern till exempel. Ja, vår teknologi var bara elden och våra konstnärliga finurligheter. Vi bara prövade och lärde oss. Men elden som en konstnärlig vän. Vi lärde oss. Med elden vad vi var. Och i freden du sitter här och i en gammal stuga i en annan värld hör han av sig återigen. Anden i knäktens gamla hem. Han är här. Känner hur det var. Hur är du, Claes? Ryck upp det nu. Låt inte fatalisterna bestämma i ditt hus. Låt dem inte tro dig själv heller. För de kommer inte att återgälla dig själv. Strunta i dem. Låt dem vara. Fortsätt leva varje dag, Claes, så blir du som jag var. Jag förstod mig själv på äldre dag, visste precis vem jag var. Tillbaka till huset nu, min vän. Andas in. Och andas ut, precis som ett litet barn gör. När den bara accepterar att andra människor förstör. Och sen gör de och gör rätt.